I januari förra året utvidgade Biden-administrationen ett migrantprogram. Det gör det möjligt för migranter från Kuba, Haiti, Nicaragua och Venezuela att få fri passage och flyga direkt till USA. USAs departement för inrikes säkerhet har aldrig berättat var flygplanen landar. Rapporter har tidigare antyder att Florida skulle kunna vara en viktig destination detta trots att den republikanskt ledda delstaten är emot okontrollerad invandring. Nu har republikanerna i representanthuset fått tillgång till dokument genom en stämningsansökan. Det visar var migrantflygningarna landade under det första halvåret 2023. Miami och Fort Lauderdale toppade listan med över 150 000 ankomster totalt i jämförelse med New York City som ligger på tredje plats med endast cirka 15 000 ankomster. Totalt flyger programmet migranter till 50 olika städer över hela landet. Floridas guvernör Ron DeSantis kommenterade den 30 april programmet med fokus på president Biden. Biden-administrationen hävdar att programmet är ett säkert och välordnat sätt att föra in migranter i USA och man undviker människohandel och andra faror. Republikaner från representanthusets utskott för inrikes säkerhet kritiserade på onsdagen inrikesminister Alejandro Mayorkas för programmet. De sa att detta brott mot Immigration and Nationality Act bara är en av anledningarna till att representanthuset röstade för att ställa honom inför riksrätt. På onsdagen talade också utskottets ordförande Mark Green i en panel på Center for Immigration Studies och diskuterade den misslyckade riksrättsprocessen mot Mallorcas. The royalty of the executive branch. Detta sker samtidigt som en ny Gallup-undersökning visar att 27 av amerikanerna anser att invandring är det största problemet som USA står inför. Det är mer än någon annan fråga inklusive regeringen, ekonomin och inflationen. I undersökningen gjordes ingen åtskillnad mellan laglig och olaglig invandring.